Den tyske sociologen Max Weber, som var verksam för drygt 100 år sedan, hade en idé om hur vi kunde beskriva samhällets förändring och samhällets ökade rationalisering. Och den här idén fick namnet byråkrati. Byråkrati är ett sätt att beskriva samhällets utveckling från att man förlitar sig på traditionella auktoritet eller personliga auktoritet till någonting han kallar för legal auktoritet. Den legala auktoriteten baseras på explicita sociala överenskommelser. Vi bestämmer till exempel demokratiskt vilka regler som gäller för ett samhälle. Han skriver: de som utsätts till auktoritetspersoner enligt denna ordning blir åtlydda endast på grund av den formella legaliteten i deras förordningar och endast inom ramarna för dessa. Det vill säga, byråkratin har ramar som den håller sig inom. Om vi tar den här karaktäriseringen av byråkrati så ser vi genast att det här vardagsbegreppet byråkrati om regelkrångel och massa administrativt pappersarbete och så vidare inte riktigt stämmer. Därmed är det inte sagt att det inte finns, men det är inte det som byråkrati faktiskt betyder. Byråkrati bör snarare ses som en slags tankeexperiment. Webers tankeexperiment består ungefär i följande. Om vi tänker oss en organisation som bara är grundad på legal auktoritet, hur kommer den då att se ut? Och svaret är det här. Den kommer präglas av en långt driven arbetsdelning och specialisering. Eftersom enskilda roller och ansvarsutrymmen måste vara väldigt väl definierade och avgränsade, ja då måste vi tydligt dela upp arbetet och specialisera arbetarna i relation till arbetsuppgifterna. Det kommer också finnas en strikt ansvarsfördelning. Vem som gör vad och vem som är ansvarig för vad blir väldigt viktigt om vi ska kunna utkräva ansvar. Vi kommer få en hierarkisk uppbyggnad och en hierarkiskt ordnad och tydlig ansvarsstruktur, återigen för att ansvarsutkrävandet ska fungera. Det innebär också att samordningen i organisationen sker tjänstevägen, den formella vägen. Det handlar inte om att man fixar och donar i organisationen genom att man råkar känna någon eller på något annat sätt får saker att fungera, utan det ska ske tjänstevägen, de formella sträcken i organisationsschemat. Det här leder också till att de kontakter som finns i organisationen alltså är opersonliga. Det är kontakter mellan roller, inte mellan individer. Arbetet som utförs styrs av programstyrning. Det vill säga det finns en övergripande definierad idé om vad som ska hända i organisationen och vad vi ska ta oss för. Vidare får vi ett starkt fokus på säkerhet i anställning och befordran. Om man gör så som regelverket säger, ja då har man kvar sitt jobb. Man kanske till och med befordras om man gör det väldigt bra. Det här för att förhindra att kompisrelationer eller nepotism slår igenom i organisationen och blir det som blir drivande. Det ska ju vara de byråkratiska överenskomna regelverken som är drivande. Slutligen innebär det också att organisationen kommer att utveckla ett särskilt språkbruk, ett sätt att beskriva verksamheten som är mer eller mindre unikt för den organisationen. Och allt det här låter ju egentligen ganska bra. Varför fungerar inte alla organisationer så här? Finns det någon nackdel med det här sättet? Ja, vi ska komma ihåg att Webers idé här är vad som kallas för idealtypisk. Det vill säga han målar upp en rent teoretisk modell. Han ställer sig frågan om vi bara organiserar utifrån de här premisserna, de här idén om legal auktoritet, vad får vi då? Weber hävdar inte att det finns några renodlade byråkratier. Tvärtom så vill han genom att måla upp den här idealtypen kunna visa på hur vi glider mot en ökad byråkratisering. Det skiljer sig alltså från den forskning som empiriskt studerat byråkratier. För i den forskningen finner vi andra saker. Ett vanligt och tydligt fenomen i byråkratier är det som kallas för målmedelförskjutning. Och det är en direkt konsekvens av byråkratins fokus på regler och rutiner för att göra saker och ting. Målmedelförskjutning handlar om att det som från början vad medel för att nå ett visst mål själva blir målen. Det vill säga vi har en regel eller rutin för att uppnå någonting. Men så småningom blir det viktigare att man följer reglerna än att man funderar på når vi verkligen målen med det här. Empiriska studier av byråkratiers sätt att fungera har gång efter annan visat på den här typen av konsekvenser.
Sociologen Zygmunt Bauman menar till exempel att byråkratier var en central del av förintelsen. När man bryter ner arbete i små, enskilda, isolerade delar så blir det svårt för individen att se hur hennes handlingar hänger ihop med helheten, och man kanske inte ens ser helheten överhuvudtaget. På det sättet så kan man säga att byråkratin paradoxalt nog motverkar ansvarstagande snarare än gör ansvarstagande möjligt. En annan studie är Robert Jackals Moral Mazes som visar hur svårt det är att bygga upp och upprätthålla en personlig moral i hierarkiska byråkratiska organisationer. Jackal går utanför bara byråkratibegreppet, men byråkratin och den hierarkiska organisationens funktionssätt och dess avviksidor belyses tydligt. Och han visar hur personliga relationer och maktspel hela tiden är centralt i organisationens sätt att fungera. Bilden av byråkratin är mångfacetterad, och för att lyfta fram lite olika nyanser kan man dela in diskussionen av byråkratin i dels huruvida vi värderar den som positiv eller negativ, men också beroende på vilken effektivitet vi ser till, den yttre eller inre effektiviteten. En positiv värdering i termer av yttre effektivitet, ja, då ser vi byråkratin som en samhällstjänare, som ett redskap med vilket samhället lättare kan nå sina mål. Men den negativa sidan av det här är en okontrollerbar maskin. Byråkratin tar över, dess egenintresse dominerar, den är sluten och svarar inte på samhället. Det leder till maktövergrepp. Ser vi till den inre effektiviteten i ett positivt ljus, så får vi ett ändamålsenligt redskap som präglas av rationalitet, effektivitet och hög kompetens. Medans en negativ värdering leder till bilden av en dysfunktionell labyrint med formalism, regler, ineffektivitet, inkompetens. Alla som har läst Franz Kafkas skildringar känner igen den här bilden. Och det är kanske den bilden som vi oftast svär över när vi sitter vid middagsbordet och måste ringa ytterligare ett samtal till myndigheter och sitta i evighetslånga telefonköer. Byråkratin är för att stanna. Det är en integrerad del av det samhället vi lever i. Och den har mörka sidor och den har ljusa sidor. Frågan är snarast hur vi ska hantera de här olika aspekterna av byråkratin. Ibland så kommer det erbjudanden på popmanagementmarknaden om att nu kan vi få byråkratin att försvinna. Men det är helt enkelt inte sant. Vi vare sig kan eller vill göra oss kvitt byråkratin. Det vi måste göra är att hitta ett sätt att leva med den och göra det på ett så bra sätt som möjligt.